Uppgift 22 eller uppgift 23 matte 2C. Här är det, handlar om ogräset, ogräsmedlet, menade jag, som brytas ned av naturen då, naturlig. Om det är konstant så 5%. 5 grader är det 20. Om det är 10 grader det är 12 dygn. Och 20 grader det är 3 dygn. Så det är inte så farligt egentligen. Okay. Vid det tillfället besprutades en potatisåker med 8 kg med klorprop, heter det, ogräsmedlet. Marktemperaturen 5 grader vid besprutningstillfället och konstant under de följande veckorna. Hur många procent av den ursprungliga mängden ogräsmedel fanns kvar i jorden efter 10 dygn? Så det är exponentiellt, så har vi y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Så c har vi 8 kg. Och det ska vara halva av 8, det blir 4 då. 8 multiplicerar med a upphöjt till 20 din. Vi ska lösa den. 2. Är lika med, nej, en halv, förlåt, inte 2. Om vi dividerar båda led med 8 då, så har vi en halv. Lägga med a uppe till 20. Så vi tar en av 20 delar. Så de tar varandra. Så vår a är 0,5. Ja, kanske det är lika bra att vi använder den som det är. 0,5 uppe till en 20 delar. Då är vi redo. Y är lika med 8 multiplicerar med 0,5 upphöjt till en 20 delar upphöjt till x då. Där. Förenklar vi så 8 multiplicerar med upphöjt till x 20 delar. Så är vi 8 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 10 dividerat med 20. Så har vi 8 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 0,5. Ska vi titta. Så har vi 8 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 0,5. Då har vi bara 5,66 kvar. 5,65. 69 kilogram kvar. För att besvara de frågorna så har vi y är lika med. Nej. Hur många procent är det? Så har vi nya värde 5,6569 dividerat med 8 gammalt värde 8,00 är lika med. Dividerar vi det med 8. Så får jag 0,70. Så den som är kvar är 70,7% eller 71%. Som ni har märkt kanske, ni kan även använda den här i är lika med C multiplicerar med 0,5 upphöjt till X dividerar med halveringstid som ni har här nu då. Som vi har C som är ursprungligen 0,5 upphöjt till 10 dividerar med 20. Då blir det exakt samma svar som ni kommer att få.